Tingalin, tingalin, skradjiva skajajin. Nu ska vi se, det här är det sista som kan ställa till något för hundarna i toppen. Dagens sista startare är Tingelin som Fredrik Peterkarl. Och nu ska det då avgöras en blandras för Lidingö Hundungården Emelie Sjövall. Ska hon kunna ställa till något för hundarna i toppen? Leder gör alltså fortfarande Martin Hansson för Sverige med Sandy, med Zoe. Två har vi Norrland, Sandborn. Och vi har en risk på Tingelin. Vinnare av klassen, svenska Shervin, Zoe och Hansson. Tvåa, Sandborn. Trea, Fredrik Stang från New State, det är en svensk kurs med Isa. Fyra är Sari, för Danmark. Femma, finska. Sexa, svenska Tilda. Sjua,